Okej, jag ber om ursäkt. Pärlens visar sig vara svårare än förväntat att laga. Lagar han pärlhöns? Fråga inte. Hej. Men du är ju rena kopian av... Bella, det här är Anna. Just det. Okej. Krisen över. Hej allihopa. Åh, herregud. Han, det här är Anna. Anna, det här är Hanni. Min lilla syster. Hej. Gud, det här är ett av de stora ögonblicken i livet. När det är möjligt att man verkligen kan vara cool. Och jag kommer misslyckas till 100%. Jag är absolut, totalt och helt fullständigt avgudar dig. Och jag tycker du är den vackraste kvinnan i hela världen. Och framförallt tror jag, och jag tror din tid nu, verkligen att vi kan bli bästa vänner. Så, vad tycker du? Jag tycker du... Du vet... Tur för mig. Grattis på födelsedagen. Åh, herregud! Du gav mig en present! Vi är redan bästa vänner! Gifte mig själv! Han är en riktig schysst kille. Då kan vi bli systrar! Jag ska fundera på det.